Hallå, välkomna till Bondevloggen. Nytt år, nya möjligheter. Pappa och jag har haft lite välbehövlig ledighet. Vi har ägnat det åt jakt. Det är vårt största intresse. Så nu när det är måndag så är det ju dags att ta tag i saker som har släpat efter. När vi har semester så får vi ju fortfarande gå till ladugården, men vi gör ju bara det allra nödvändigaste. Ströar, fodrar och skrapar och ser till så att djuren har det bra. Men det är några små saker som måste fixas nu. Vi ska skrapa rent lite gångar och det tänkte jag att ni skulle få följa med på. Behöver en dörr och hänga dit. Jag vet inte om det syns så väl att den hänger på sniskan, men det var jag. Jag var trött igår. Det blev lite sent att gå till ladugården och råkade jag knuffa den här dörren på fel håll, så den åkte av sin räls. Men det är inte så farligt, utan att vi bara hänger på den med handkraft. Sen har jag lossnat en skrapa i utgödslingen in i ladugården. Åkte ut någon dag, vi var inte så uppmärksamma. Men jag har hittat en by som vi ska försöka få dit. Det är lite mäckigt bara för man är precis bakom korna och jobbar med det där. Och då kan det vara lite sparkiga. Men om vi får dit den. Några kobinslen ska göras i ordning. Eller snarare krubbändarna. De börjar bli slitna. En del har skjutit i ladugården här i 35 år, så att de rostar av och då sitter inte korna fast riktigt som de ska. Och det är tråkigt om man kommer ut i ladugården och det är någon som har slitit sig. De är ju snälla, så att det är bara att mota in dem i båset och sätta fast dem igen. Men de hinner förstöra rätt så mycket om de är lösa en liten stund. Ni får följa med när jag motar ut tjurarna och kvigorna och skrapar rent i alla fall. Utgödslingen som ska lagas, den tror jag inte det är någon som vill se när vi är där och kryper i skiten ändå, så att det får nog vara. Visserligen så skulle jag väl kunna visa vad det är som är själva felet. Vi ska se. För de som inte vet hur en utgödsling fungerar, så är det ju så att det sitter ju skrapar här med jämna mellanrum. Och sen längst bort i änden där så sitter en hydraulkorv som går fram och tillbaka. Och då flyttas gödseln i etapper bortåt. Men om ni jämför avståndet mellan den skrapan och den skrapan till exempel, så ser ni att det fattas en skrapa här vid. Och det gör att gödseln byggs upp i en stor hög här. Och nu då i några dagar så har vi fått stå med en skrapa och trycka på där bortåt istället. Och det gör att det tar mycket längre tid att göra ladugården, och det är inte särskilt roligt. Så här ser ju den nya delen som vi ska sätta dit ut då. Vi behöver bara en bult att sätta i underifrån, för den gick väl av och följde med ut på gödselplattan. Vi får se om vi hittar den någon gång. Vi har lagt under två träbitar under själva balken som ska dra fram och tillbaka. Som ni ser så, den lilla silvriga tappen som sitter här, det är den som håller skrapan när den går fram och tillbaka. Så att vi ska bara dra åt den här rörtången och sen klicka dit skrapan, så är det färdigt. Så det var inte så svårt som jag trodde att det skulle bli. Det här är ju då en av skrapgångarna. Här kör vi in med en liten traktor och så skrapar vi fram gödseln hit. Och så tar vi det med skopan där sen. Det är ju inte optimalt, men det fungerar. Vi ska montera in en linutgödsling här sen. Vad det lider. När vi byggde de här skrapgångarna byggde vi dem 2 meter för smala. Det är precis att vi kommer in med en traktor nu. Och tittar man på hur djuren beter sig, så är det mycket bättre om de vill uppehålla sig här ute i skrapgången hellre än inne i halmbädden där de ska ligga. För när de inte äter så går de in och ställer sig i halmbädden då istället och pissar och skiter där inne helt enkelt. Och det gör ju att det blir mycket skitigare snabbare.
Och det i sin tur gör att det går mycket mer ström. Så hade det varit 2 meter skrapgång mer istället, så är jag övertygad om att djuren hade ju uppehållit sig ute i skrapgången. Och då hade ju halmåtgången och renheten på djuren varit större. Så är det någon som funderar på att bygga någon gång, så tänk på det. Det blir dyrare precis vid byggtillfället att bygga med lite bredare skrapgång. Men ser man i längden så har man igen det. Därligt medelutetorkan far förbi framför tanbällen som hela tiden. Men det får ni leva med. Vi fick allt som du ville ha gjort klart idag. Vi bytte skrapan, hängde på dörren, skrapade ut skrapgångarna och satte dit nya krubbändar. Vi hittade även en stolpe som var lite trasig in i en av lösdrifterna som vi lagade till. Så nu är det bara att se till så laggon blir gjort och sen är det kväll igen. Hoppas ni gillar videon. Ha det gött. Hej med er.